jag skapar konst för att jag inte vet hur man gör när man inte skapar konst. Konsten för mig är som något ytterligare organ i kroppen som jag inte riktigt kan välja bort. Jag heter Kent Visti, jag är präst, bildkonstnär, författare och satiriker. Mina satirteckningar är oftast snabba kommentarer om något som dyker upp i samtiden. Jag har jobbat som präst i 14 år. Jag tror att vara präst och att vara konstnär har lite samma uppgift, just i att ge människan ork att leva och mod att dö. Det är trons uppgift, men det är också konstens uppgift. Det är mestadels män i mina teckningar. Jag riktar gärna sökarljuset mot människor som är som jag. Män i övre medelåldern, vita, heterosexuella, och lyfter våra snedtänk och tillkortakommanden. En teckning som jag tycker väldigt mycket om är: de vill att jag ska vara en rebell, men jag tar fan inga order från dem.